Hej och välkomna. Jag heter Linnea. Jag heter Linnea. Idag ska vi bjuda på Matti, Therese och Erik från Vårborg. Vilket är godast chokladbollar? Och mycket chokladen från Polen. Idag är det Vårborg. Vad ska du göra ikväll, Micke? Jag var hemma, kolla på kungafamiljen. Vad ska du göra? Jag tror jag ska sitta på mat och singer. Nu är det Erik som ska prata om Valborg. Erik här. Idag så ska vi fira Valborg. Som är faktiskt därför kom hit tack vare vikingarna. En tysk helgon som dog på 700-talet. Vikingarna tog dagen till vårt Sverige och på så sätt så har vi lyckats få den. Vikingarna är troligen de som har gjort om det till en festlig dag. Svenskarna på den tiden använde elden som vi nu har i Valborg för att skyddas mot onda andar och för att skydda sina djur mot rovdjur. Men nu så har vi gjort om det här till nyare, modernare grej genom att byta ut mjödet som vikingarna drack mot vår tids öl. Och nu ska vi tända på brasan eftersom jag inte är bekväm med tändstickor. Har jag någon annan med mig? Anna Lena. Än idag så grillar vi mat likadant som vikingarna över eld. Så Valborg har inte brans för mycket. Åh, hur kräcker vi ser äka kort. Valborg var ett tysk helgon. Det var inte sant. Jaha, kräcker bra. Det är härligt när det är varmt ute när det är vår. Ljusare och blommar på blommar. Jag har epipolarallergi också. Det här jag har pratat med Karin om pollen. Tjena Karin! Hej Micke, kom in! Du är pollenallergi? Nej, är du? Nej. Varifrån kommer pollenallergi? Snuva. Nysningar, kliande ögon, man kan få hosta och lite svårt att andas också. Var kan man skicka sig på allergier? Vädra sovrummet på natten eller tidigt på morgonen då pollenhalterna är låga. Ha fönstren stängda under dagen. Undvik att vara på en nyklippt gräsmatta. Skölj bort pollen ur håret innan du går och lägger dig. Undvik kontakt med husdjur som varit ute och fått pollen i pälsen. Byt kläder när du varit utomhus. Är pillerna pollen? Ja, det finns receptfria tabletter mot pollen på apoteken. Är din appar pollenallergi? Ja, det finns appar. Tack, Karin. Varsågod, Micke. Vad har ni allt? Är det där i pågen? Nej, det är inte. Det är chokladbordens dag den 11 maj. Vi får ta reda vad som är godast med tärsakade eller chokladklingor. Hej och idag ska vi baka chokladbordar. Vad som är godast? Tärsakade eller kokos? Och till mer har jag Therese. Till det har vi havregryn, kakao, vanilj, kaffe, socker och smör. Och sen rullar vi det i kokos eller pärlsocker. Nu kör vi. Ja, nu kör vi. Havregryn i en bunke. I med smör, socker, kaffe, vaniljsocker. Kakao, knåda en del till små runda bollar. Två med kokos eller pärlsocker. Vilken är godast?
kiken kikke är godare. Det här folket är godare tycker jag. Och det sättet finns här nere i klippet. Nu ska Malte intervjua Therese. Som är äntligen tillbaka till jobbet. Hej och välkomna. Jag heter Malte. Jag ska intervjua med Therese. Vad kul är du är tillbaka och välkommen tillbaka. Tack. Hur känns det? Ja, det känns bra. Hur länge är du hemma? I ett halvår. Vad du gjort hemma? Ja, jag har varit hos mamma. Och sen har jag badat. Och sen tagit lugnt. Har du tagit sprutor va? Jo, det gick jättebra med den första. Men den andra fick en kraftig reaktion. Och han är på sjukhus. Saknar du jobbet? Ja, det har jag gjort. Vad är det jobbigare när du var hemma? Det var att sitta hemma och inte göra någonting helt igen. Jag längtar hit. Vad var det bästa när du var hemma så länge? Nej, det bästa med att vara hemma så länge det är att man får göra vad man vill. Saknar du dina kompisar på jobbet? Ja, det har jag gjort. Ska du ta en kort semester när du har varit hemma så länge? Nej, det blir nog en lång semester. Tack, Therese. Och välkommen tillbaks. Tack. En bra intervju. Tack för oss. Hej, bye bye. Hej då!